pappa studsmatta! Sitter du bra där, Love? Ja! Ska vi hitta vårt hus nu då? Love, kan inte du ta den väskan där då? Tar du den? Så. Hur långt är det egentligen till Anebyhus? Ja, hur långt är det? Det är väl 4,5 timme med alla kisspauser. 5 kisspauser. Kisspauser 1. Var det ligger? Det ligger i Småland. Men hur kommer mitt gym se ut? Det är ju det vi ska åka ner och titta på. Ska inte det bli spännande? Kanske. Kanske, ja. Mm. Har vi alla grejer? Ja, nu ska vi se. Då ska vi försöka ta oss till bilen då på något vis. Alva? Alva, kommer du köra Edvin? Kan du köra Edvin? Kom, kör du Edvin. Perfekt. Då är jag här. Ja. Tack, tackar, tackar. Så. Ska vi se. Är ni redo nu för 4-5 timmar i bil? Ja! Och så ska vi inte ha någon som helst speltid i bilen, utan vi ska sitta och prata, sjunga sånger. Diskutera politik. Nu ska vi diskutera olika byggkonstruktioner. Och så ska vi diskutera hur trädgården ska se ut. Love, ska du hoppa in här först då? Love, ska vi köra hissen? Ja, hissen. Snyggt. Alva, hoppar du in? Här flyger vi. Bra. Så ja. Nu kommer det viktigaste. En padda till Love. Varsågod. Tackar. En padda till Ville. Varsågod. Tack. En padda till Edvin. Varsågod. Och en padda till Alva. Varsågod. Morgan, regnkläderna, har du sett dem? Ja. Här. Oj. Perfekt. Så, är vi glada? Är blöjorna med? Blöjor är med. Är servetter med? Servetterna med. Är chipsen med? Chipsen ska vara med. Är pappa med? Pappa vet jag. Nej, han är inte med. Nej, jag vet inte. Är ni klara, ungar? Ja! Då kör vi. Då kör vi. Så. Hej! Nu stänger jag här. Ja. Ja, härligt. Så. Vi har inte glömt något nu då? Nej. Allt är med? Jajamän. Ner mot Anebyhus. Ja! 4 timmars bilfärd. Nu kör vi. Välkommen. Tack, Morgan heter jag. Hej, hej. Anna-Maria. Hej. Hejsan. Per Modig heter jag. Kommer visa er runt i fabriken. Vi kommer få se hur husbygget går till. Alla är redo? Det är vi. Ja, vi är väl ganska redo, va? Kanske. Ja. Vad är det vi ska se nu då? Någonting. Ja, men vad tror du att du ska få se? Plankor. Plankor. Mm. Vårt hus, ja. Delar av huset. Är du redo? Ska vi gå och kolla på hur de bygger hus? Ta rygg på mig så ska vi stanna en bit ut så ska vi börja prata där. Ja. Spännande. Ja, då kör vi. Ser du, Alva? Tanken som vi bygger på här då, det är ju att vi gör ju allt inline. Och då vill vi ju ha så mycket som möjligt färdigkapat, färdigt prefabricerat till linen. Så att det bara sker ett montage vid varje arbetsstation. Då. Så nu har ni räknat ut hur många bjälkar, hur många vet du, reglar. Allting är liksom redan uttänkt då. Ja. Och sen så trycker man bara på en knapp där som säger vi ska ha 27 stycken reglar. Ja, inte riktigt, men åt det hållet är det. Okay. Ja, det är det. Då kommer vi över på den första prefabricerade grejen, det är fönsterna. Vad står det? Allingdal. Eller erat? Det är vårt fönster. Någonting som är väldigt stort fokus på är täthet och energi. Och i just fönstermontaget och dörrmontaget i detta fallet så är det ju väldigt stort fokus på att klara kraven där. Och det är där väldigt mycket, man kan tappa väldigt mycket om man inte gör rätt då. Så därför gör vi detta i en enskild station. Så det här vi kommer stå och titta ut genom det här fönstret? Ja, så småningom så kommer vi stå där och titta ut. Men det här är inte ett fönster, va? Nej, en fönsterdörr. Fönsterdörren. Är det någon som vill vara med och spika? Ja, spika. Båda två. Ska ni köra nu, killar? Kom. Det kommer att smälla lite sen. Nej, den vita, den jag. Snyggt. Det är inte svårt att bygga hus. Huset består ju av en mängd olika väggar. En del är upp mot 8 meter och en del är ju egentligen bara 1 meter. Där vi såg där borta så spikar vi ihop väggarna, eller spikar vi ihop stommen. Sen fortsätter ju väggen neråt här och då jobbar vi oss mot insidan. Så
Så detta som vi ser här nu är ju insidan på fönstren och insidan på väggen. Man delar upp väggen i tre delar kan man säga. Detta är sista stationen där vi kommer in i väggen. Det som vi aldrig ser egentligen. Så där kan man lägga i bärningar, man lägger i el mot utsidan. Man kan lägga i vissa anslutningar mot utsidan också. Då. Hur lång tid tar det att bygga vårt hus? Från att vi började, ni började slå i spikarna, till att era ytterväggar och den delen är klara. Det tar ungefär 3-4 dagar, det som vi gör i fabriken. 3-4 dagar? Ja. Är det våran panel? Vad menar du med panel? Man tänker att brädorna ser ut så här. Och så bygger man ihop dem så. Så ställer man dem bara på varandra. Så blir det ju som ett stort, som en stor fasad eller som en jättestor bräda då. Ja, nu är vi på sista stationen i fabriken och det är ju lagret. Ja. Och här plockas allt ihop, för det finns ju faktiskt en del grejer som vi inte kan göra i fabriken utan som man gör på byggplats. Och då kommer det såna här färdigbuntade paket med innertak, det kommer väggar, det kommer vindskivor och så vidare. Aha. Såna detaljer också då. Men är det liksom, är det ingenting, är det något liksom vi ska göra nu eller? Nej. Det, vi är i full gång, produktionen rullar på. Om några veckor så kommer ert hus. Så vi bara åker hem och väntar nu då? Så är det. Pirrig. Absolut. Det är liksom fint. Nu är liksom sista chansen för alla att säga sitt, hur vi vill att det ska se ut. Innan vi bestämmer här så måste vi titta på vilket badkar, vilken toalett ska vi ha. Är ni redo nu för 4-5 timmar i bil? Ja! Alltså jag kan inte tro att det här är sant. Ja, nu kan vi slappna av lite grann. Ja.